yüksek bir alır. Jag vet en av dem är quickscope on som en gud i höva. Det var icke rätt tid alltså, det är inte. Två stackar bort. Enemy hunters lost your trail. You're safe. Försvin. Ja, han kommer här. Räcka. Jag tar ett om. Vad? Team wiped. Jag offrar mig själv.